Ja, då är vi här i vårt gröna sköna rum på City Inn Hotel Sun Yat-sen i Medan. Någonstans bakom en vägg hör jag kinesiska talas av några för mig okända personer. Peter duschar. Här har vi vår luftkonditioneringsanläggning som gör så gott den kan. Men det sticker ut något konstigt i den. Vad vet jag inte. Här har vi då vårt fina tvättrum. Ja, det har varit en lång, hård resa. Vi har varit i Kuala Lumpur till lunch. Vi har mellanlandat till Qatar och vi har flugit hit till Sumatra. Träffat en trevlig indonesisk skolkoordinator på planet som eventuellt vill guida oss i sin hemstad imorgon. Vi får se hur det blir. Ska vi titta på vår fina panoramavy. Det ser ut. Det kan vara så att de här skumma kinesiska rösterna är en tv på andra sidan väggen. Vi får se. Mecca anges också här. Jaha.